vad kan vi göra för att få stanna liksom? Vad kan vi göra för att alltså för att hålla det här projektet igång utan att det blir jobbigt för någon? Jag tänker så här att vi skulle nog gärna vilja att ni gjorde som alla andra som har ett arrangemang eller en aktivitet i staden. Att ni först kommer och skriver in till oss lite grann och berättar vad det är ni vill göra och på vilket sätt ni vill göra det och varför. Pratar jag för lågt? Ja. Och det är ju egentligen en sån vanlig tillståndsansökan som ni skickar till polisen och som sen går till respektive markförvaltare. Och i den ansökan så tycker jag att det är en bra idé om ni inte tar med någon fråga om att övernatta. För den blir väldigt svår för oss att tillgodose. Vi har också hyrt ut den här scenen vid några tillfällen under sommaren till andra arrangemang. Och de har ju varit före er så att det måste ju ni respektera då. Självklart. En följdfråga på det. Finns det någonting inbokat för den här sommaren? På denna scenen finns det en par aktiviteter inbokade. Ja, när då? Jag har inte det i huvudet. Ja. Vilka det som vi fick uppfattning om så är det ingen som använder den här scenen på tre år. Hallå, det hörs ingenting. Alltså, musik. Nej, det är faktiskt första gången vi har ansökningar. Vi är jätteglada för det. För det är lite grann därför vi har gjort den här platsen. Det är klart. Men alltså, hindrar det någonting att vi är här men för saker på scenen? Det skulle nästan bara vara som ett gratis fik för dem som för dem som är här och det får man ordna. Fråga dem. De har ju sökt på de villkoren att parken är tom, att de kan bjuda hit sin publik så att precis. Ja. Ja, men vi kanske skulle kunna kontakta dem och fråga vad de tycker. Ja. Men det är en senare fråga, så först så ska ni jobba lite innan dess. Ja. Försiktigt, jag får ju lov att säga något som bara en vanlig medborgare hundrallare här. Oh ja. Parken har aldrig varit så ren, inget glas, hundarna skärs inte. Nice. Underbart. Tack så mycket. Tack. Tack. Vad upplever ni för positivt att de här människorna har gjort här från start till nu och i alla aspekter och allt det vi har upplevt? Det skulle jag tycka var en jätteintressant spegling. Vad är de positiva faktorerna? Hur ser de ut? Finns det några? Hur ser de ut? Det är det som jag tycker är intressant. Nu ska vi fördela frågan. Ja, jag har ju bara varit här en liten kort stund. Det känns ju som en väldigt positiv stämning här. Men samtidigt har ju personer då runt omkring som känner en negativ stämning. Alltså av närvaro. Så det är ju, men du har inte varit här så mycket så du kan inte prata från... Det är nej, okej. Okej. Du har varit här mer. Frågan går till mig. Jag har ju varit här halvtimme, en timme vid två eller tre tillfällen tror jag. Får väl säga att jag har en viss erfarenhet med det jobbet jag har då, precis som står på västern, dialogpolis, så träffar jag ju många olika människor från olika delar av samhället. Och precis det du säger, jag har pratat om att jag har kommit in skrivelser och mycket är ju positivt. Jag har kommit in skrivelser? Ja, jag har kommit in skrivelser till polisen. Jag har själv inte läst dem, men jag vet att det har kommit in. Både plus och minus då. Ja. Och plus är ju precis det ni fick av damen bakom mig här, med hunden, att det hålls väldigt rent och snyggt. Och allting, och att man ser det som en positiv grej att ni är. Sen finns det folk som tycker tvärtom, att man tycker inte att det är bra att ni är här och att ni ska, eller ni ska, men de som är här ska följa lagar och förordningar, och får man inte tälta här och så ska man inte göra det. Enkelt förklarat, jag har inte läst den själv, men det är de två bitarna. Ville du säga något också om samma? Alltså vi har inte, det har kommit väldigt få synpunkter på kulturförvaltningen. Jag tror de flesta vänder sig till polisen i den här frågan. Får jag bara ge en jättekort replik då, som jag känner det. Så det här medmänsklig, mellanmänsklig kontakt, jag tycker det är helt otroligt det som ni har gjort här. Ja. Det är bara hjärtat från mig. Tack så mycket för ordet. Ja. Du sa att det har kommit in mycket skrivelser. Ja. Går att få läsa dem på något sätt?
finns det någon möjlighet att ta del av? Den frågan ska jag ta med mig, för det har jag inte svaret på. Nej, för finns det möjlighet att ta del av dem så skulle det vara väldigt intressant att se dels vad folk tycker är positivt och framförallt vad folk tycker är negativt. Ja. Mm. För att i sådana fall kanske kunna bättra på det. Jag ska bara säga en grej. Allemansrätten, om man nu ska gå utgå från den, hur är det den? Kampa en natt utan markägarens tillstånd. Ja, ja, men då... Och heller inte grupper av camping, utan då pratar man ju ofta om lite diskreta camping. Okay. Och aldrig nära bebyggelse. Kort, det gäller bara 24 timmar också tror jag, va? Eller på ett ställe, så att det är liksom ändå... Får jag ställa en fråga angående det? Okej. Okay. För om, det vet inte jag nu hur det fungerar, men om det skulle vara tillåtet att... Om det skulle vara tillåtet att campa en natt då? Det är också det, hur det definieras, för man skulle ju... Det vet ju ingen egentligen om det sover samma personer där den natten. Det är lite där jag är inne på. Hörrni, alltså, jag tänker lite så här att bara för att man tycker om någonting så kan man inte alltid... alltså det blir en väldigt konstig form av demokrati om vi ska säga att de här sakerna tycker vi om. Och därför så är vi beredda att se mellan fingrarna i det här läget. Och de här sakerna tycker vi inte om. Och då är vi genast beredda att utnyttja varje lag. Utrymme eller varje paragraf som det är inte så vi brukar nej, men vi vill gärna försöka undvika det resonemanget. Jag tycker det låter precis som den demokratin vi lever i. Utifrån min synpunkt så försöker vi i väldigt stor utsträckning behandla alla lika. Vi försöker bedöma alla tillstånd så rättvist vi någonsin kan. Sen har vi ju alla fördomar naturligtvis och alla är väl lite grann märkta av våra bagage och sådär. Men vi anstränger oss i alla fall. Nej. Ja, jag ska bara säga, igår kollade jag upp vad camping är enligt lagen. Och den säger att det är när man lever ett lägerliv med övernattning. Så tar man bort övernattning så är det väldigt svårt att säga att ett tält skulle vara ont. Precis. Anders? Nej. Valde? Jag hörde ett väldigt bra, som replik på det du sa. Jag hörde ett oerhört bra citat för ett bra tag sedan. Det var... Civil olydnad är grunden till all demokrati. Och om inte civil olydnad hade funnits hade vi fortfarande haft längre arbetsdagar än vad vi har idag. Kvinnor hade inte haft rösträtt. Och väldigt, väldigt mycket saker hade varit väldigt annorlunda idag om inte civil olydnad hade funnits. Det är till stor del genom civil olydnad som lagen ändras till det bättre. Ja, det är bra. Jag har ingen kommentar. Det är ingenting jag vet. Martin? Jag skulle vilja återgå till Daniels fråga kring nämnden för park och natur. För nu har det här landat på Park och Naturs bord. Hade vi varit någon annanstans kanske skulle varit trafikkontoret eller ordningspolisen eller någonting. Men nu är det en fråga för Park och Natur. Och vi ämnar ju stanna här. Och jag förstår att tjänstemännen har ett regelverk att följa. Men om det finns intresse för, ett genuint intresse för att föra en dialog med oss och se andra värden, så måste det upp på ert sammanträde. Är det någonting som det finns planer för att diskutera? Har du en fråga till mig? Ja. Jag fick en inbjudan. Jag var också borta ett tag. Fick liksom en överraskning här också. Men jag fick en inbjudan av Daniel att komma ut på dialog. Så jag läste på lite på internet och vad som hände och så vidare. Så ja, det är ju ganska mycket som händer. Jag är ju inte här i trakterna här så mycket. Så... Känner du till om nämnden har blivit informerad av... Ja, jag har ju informerat av våra tjänstemän och ja. Men det finns inte någon dagordning att diskutera Vasamarken i det närmaste? Nej. Jag själv sitter inte presidiet, men vad jag vet så har vi inte tagit upp det. Ni har ju bara varit här i 2 veckor också, så det är ganska... När medborgarna tar lite grann lagen i sina egna händer och väljer att med sin egna inre vilja sprida lite hopp och ljus och kärlek i samhället, så tycker jag att det är väldigt viktigt att man ser som auktoriteter, att man ser till vilka signaler man sänder ut till folk när man väljer att avhysa någonting som är byggt på godhet och en genuin vilja
att göra andra människor gott. Att vi är inte här för vår egen, liksom vår egen vinnings skull, eller för att vi jättegärna vill bo i Vasaparken. Eller för att liksom, vi tycker att det här är våran park och den tillhör fan med oss och det är våran rätt att vara här. Utan vi är ju här för att vi vill sprida kärlek till andra människor. Och visa att det finns människor som vill gott. Och vi måste på något sätt, ifall, som Gandhi sa, vi vill vara den förändringen vi vill se i världen. Och det här är vårt sätt att visa att det finns faktiskt folk som inte bara är giriga. Som inte bara är ute efter att tillförskaffa sig allt för mycket pengar och göra karriär och liksom armbåga sig fram. Utan att vi finns här ifall folk mår dåligt dygnet runt. Vi finns här ifall ni vill ha ett mål mat, ifall ni är alldeles för berusade så att ni inte kommer hem. Vi finns här ifall ni vill snacka om hur vi kan förändra världen. Så innan ni avhyser oss härifrån, innan ni skickar ut signaler till alla ungdomar i samhället som har ett hopp om att vi lever i ett fritt demokratiskt samhälle, så ber jag er verkligen att tänka om en gång ifall det är det ni bestämmer er för. För att vi vet nämligen inte längre vad vi ska ta oss till. Vi är fast liksom i en global värld där liksom miljökatastrofen står runt hörnet. Korruptionen i politiken ligger på våra bord hela tiden. Alltså, och korruptionen i det finansiella spelet är brutal. Så vi står inför en värld som vi står helt maktlösa inför. Och det här är vårt försök att göra någonting. Det är väldigt, väldigt lite. Men det är ett första steg i vår process att försöka bli bättre människor så att den här världen kan bli bättre. Så innan ni liksom avhyser oss härifrån, så ber jag verkligen från botten av mitt hjärta av att ja, se vilka signaler ni sänder ut till den här världen. Det var bara det. Jag vet att många av de problemen som kom, det var just finansiella. Och det är det MSF jobbar mycket för nu. Nu jobbar inte jag det längre. Men deras verksamhet bygger ju mycket på bidrag från Park och Natur. Och det bygger mycket på att folk går in och tar hand om marken. Och jag funderar lite just på hur ni tänker i Park och Natur när det här, när man skapar en mötesplats utan ekonomisk bakgrund. Just för som Kullianstorget så ligger det väldigt många miljoner bakom att bygga om och skapa en mötesplats som ändå inte är lika bra som det här, som har skapat sig själv. Så jag funderar lite på hur det här värderas rent ekonomiskt av Park och Natur. Jag tror inte att de värdena du pratar om, de har vi inga ekonomiska mätverktyg för. Är inte det lite poängen? Att det inte mäts ekonomiskt? Tycker jag. Ja, kan man tycka. Jag tror att de flesta som är här och verkligen har sett det också inser det, att det är väldigt, alltså det är bara, kommer bara ur godhet, och det kommer också ur frustration som Sofie nämner. Det finns inga forum för medborgare som vet att, eller som känner att det här måste hända någonting, det måste ske någonting. Så det är en manifestation av de problemen som finns i samhället, och dessutom en lösning på många av de problemen som finns i samhället. Och jag önskar att de liksom, som har kontakt med Park och Natur och liksom upp med politiker och polisen och allting, så länge ni känner för er själva såklart, ni får ju kolla er runt och se vad ni känner, men jag hoppas bara att ni kan ta det till hjärtat och lyfta det uppåt så att det kommer upp i den politiska agendan. För att jag tror att det är ett beslut som, oavsett om vi bryter mot lagar, så är det i så fall antagligen lagar som behöver ändras på. För det här är något bra. Helt enkelt. Så sätt igång och ändra lagarna hade jag varit väldigt tacksam. Eller uppdatera. Jag ska bara tillägga att jag har bott själv här bredvid Vasaparken i 7 år. Och jag har aldrig sett den här platsen användas på det sättet som ni beskriver att ni vill ha den använd. Som en spontan mötesplats. Vad den används till är ju naturligtvis till folk som solar och har picknick med sina vänner. Några nya möten mellan unga eller gamla. Det är först nu på den här platsen som jag ser det hända. Det är först nu som jag ser den här scenen användas till körer, stråkorkestrar, gitarrer. Det händer saker i Vasaparken. Hur ser ni på det på parken? Alltså, det är klart att vi tycker att det är jättepositivt att ni bidrar till parken i form av den mötesplats som vi gärna vill att den ska vara. Det tar tid att ändra saker. Den här scenen har inte funnits här så jättelänge, och som jag sa tidigare så har vi för första gången i år de första ansökningarna om att bedriva aktiviteter här.
Och vi, alltså jag tror att Vasaparken kommer att bli en evenemangsplats som många andra så småningom. Gärna för lite mindre och småskaligare evenemang. Då. Så här vill vi inte ha stora popkonserter eller inte den typen av och sen så kvarstår ju hela tiden vårt erbjudande om att ni på något sätt skriver in till oss och berättar vilka ni är och på vilket sätt ni vill fortsätta och bedriva er verksamhet eller ha er. Och så resonerar vi utifrån vad ni har berättat om vad ni vill göra. Ann? Ja, jag heter Ann Olin och jag kom hit första gången för en vecka sedan med Daniel. Och här har jag varit här några gånger. Och jag måste säga rent spontant att det här är en underbar mötesplats för alla åldrar. Scenen används nu. Det är tänk här som vi behöver komma verkligen. Det här behöver spridas. Och det börjar här i det lilla, men det ska spridas. Och då ber jag er som medborgare och göteborgare att låt verkligen detta få vara kvar och växa till något bra. Men om det nu är så att det är de små tälten som ses som ett problem av olika anledningar. Kanske för att folk tycker att de är fula. Eller för att det ses som någon form av camping eller liknande. Om man skulle få hit någon form av stort militärtält eller liknande som är kamouflerat. Kanske inte riktigt så, men... det var inte riktigt seriöst. Men alltså ett stort tält som inte är lika utspritt eller liknande. Det är ju själva övernattandet i sig, inte hur tälten får. Polisen har ju konstaterat att det är juridiskt här med tälten. Alltså, vad är er definition på problemet för att det här anledningen som att ni har gjort avhusning till sig skolskolan? Det är ju samma anledning som polisen. Vi har ingen anledning att göra någon skilja på våra frågor. Så det är alltså enbart för att lagarna säger att vi inte ska vara här så att vi blir av med oss? Okej, okay, Robin. Bara det. Jag hör inte. Det är alltså ingen faktisk olägenhet, sa du det? Jag hör inte vad du sa. Det kunde över. Ja, jag hör inte. Jag sa att vi skiljer inte på park och natur och polis. Alltså vi har ju samma syn på saker. Okej, det är en principfråga att man ska följa. Okej. Men det är intressant att vi pratar om lagen och det var någon som uppmanade på att ändra lagen. Men vad jag förstår så är det här inte... lagtext som hindrar camping här, utan det är en kommunal ordningsstadga. Och om jag förstått rätt, om jag kommer ihåg rätt när jag läste det, så stod det att camping inom kommunen får endast ske på de ställen där kommunen anvisar camping eller något sånt. Men kan inte bara kommunen då anvisa camping här nu i några veckor? Behöver inte hålla, jag menar ändra lagar, det förstår ju vem som helst att det tar tid och det är riksdagen och det är inte det handlar om, utan det här är ju, om jag har förstått rätt, på mycket lägre nivå, mycket enklare att göra ett undantag. Det behöver inte vara så att om vi får kampa här så tycker alla turister att de också får kampa. Eller har jag fel? Ja, det ligger inte på min nivå att fatta ett sånt beslut. Okej, okay. Vems nivå ligger det på då? Kommunfullmäktige. Vad är han? Så det är ingen ny lagstiftning som behövs, det var bara det jag ville göra. Jag tycker det har varit lite otydligt. Vem, är det någon chef, är det du på Park och Natur som har gjort en polisanmälan? Eller vad är det juridiska man har gjort på Park och Natur? För... Vi har alltså i dialog med polisen kommit överens om att vi kan inte tillåta. Så det har varit Park och Natur och polisen? För det, är det någon särskild, är det du från Park och Natur då? Jag hörde att du hade varit här en morgon i tisdags, men du har aldrig varit här och tittat och så här, för det tycker jag annars är rätt anmärkningsvärt att göra en polisanmälan utan att ha varit och besökt stället. Jag har skrivit så här, att det är både syn och symptomatiskt att sådana stora fina frågeställningar och ambitioner reduceras till 10 tälts placering. Jag vill bara uttrycka det. Det är den ena grejen. Den andra grejen är att jag upplevde det som ett egenvärde på sommaren.
att det är utomhus. Det är en bra grej. Mm. Det är något i sig alltså. Människors kontakt med natur. I lördag så jag skulle bara titta förbi en sväng och så, men jag är kvar där fortfarande. Det är för att den stämningen och den gemenskapen och den värmen och den solidariteten och den kreativiteten till verklig förändring fick mig att stanna kvar. Och all heder till Park och Natur, att lägga en massa pengar på en scen och kanske belysa parken och allting vad det nu är. Men alla de här pengarna, alla de här lagarna och rutiner och direktiv och institutioner kommer aldrig någonsin att kunna ersätta det som jag mötte här. Människor. Och jag tycker att det blir ganska absurt resonemang när man säger att tänk om människor fick göra som de ville, det skulle bli kaos då. Ja, usch och bär, tänk om människor gör som de vill, det skulle inte vara bra. Och jag tycker att det är absurt att ha en diskussion om ett par tätt när det här andra finns och fokusera på det så. Det jag har mött här är en diskussion om hur ska vi kunna få en bättre värld och komma ur alla de här problemen som vi faktiskt har med miljöförstöring, korruption, svält. Precis. Som jag har förstått så är ni väldigt överens om att det här är en väldigt bra mötesplats. Så har jag hört det hit. Och det enda som egentligen negativt är tälten, att folk sover över. Jag tycker bara det är jättekonstigt. Och i min värld så kan inte jag se att det krockar. För en mötesplats här ser jag det på natten också. Det är sent och det är tidigt och det är alla tider. Och har man då ingenstans att sova så blir det jättesvårt. Jag kan verkligen inte se att alla dessa människor mig hit ofta på morgonen och går fyra på eftermiddagen som ett jobb liksom. För det är inte bara att jag får vara här och mötas, utan det är ju en helt syssla. 24 timmars arbete. Och finns det då ingenstans att sova så vet jag inte, ska folk gå hem då, åka hem och sen komma tillbaka med alla saker. Men det är framme liksom, det funkar inte att vi står ensamt hela natten. Vi är ju här för att höra vad ni har att säga, men jag vill bara säga så att ni inte tror att vi sitter här bara och så är tysta, utan vi lyssnar på vad ni säger. Men jag är ju inte i den rollen här så jag säger okej, vi kör så här. Mm. Men jag tar ju med mig vad ni säger. Jag vill bara säga absolut, det tror vi säkert att du gör. Det finns vansinnigt mycket hemlösa människor i Sverige, även i Göteborg. 4 000 i år. Ja. Och om man inte kan slå upp ett tält här, så jag vet inte, jag har ju inte patrullerat gatorna här vardagligen, men jag kan tänka mig att det är ganska många som sover på en parkbänk här eller andra parker. Och är det bättre att en person sover på en parkbänk med en 75 i handen än att ha ett tält någonstans och faktiskt försöka ta del av någonting istället för att leva som utstött? Jag då som kan tala då för hemlösa som är hemlös själv. Jag var exempelvis på SOS idag, på jouren så att jag kallar det. Ja, och självklart då så har de inget boende mer än när det bara sitter folk och trycker knark hela dagarna. Och där jag inte vill överhuvudtaget existera är det liksom den omgivningen, va? Överhuvudtaget. Jag trivs hellre här med de här sunt förnuft människorna här och gör en talan för oss människor som behöver hjälp liksom, utan att behöva liksom tigga hela tiden, va? Och ha en jäkla massa krav ifrån ingen grund, så ska man liksom söka 20 jobb i månaden när man inte ens har ett hem. Det är ju också en jäkla bra idé. Ja. Vi har bara på frivillig basis och liksom kärleksfullt engagemang och
så har vi lyckats skapa någonting som vi tyckte fattades på 3 veckor. Så vi behövde inte 3 år eller 4 miljoner. Och det finns tillräckligt mycket resurser hos människor här i samhället. Vi har överskott att skapa de här sakerna. Så vi behöver inte pengar, vi behöver bara en liten plats där vi kan göra det. Så vi sköter vi resten själv. Allt här är byggt av saker som hittat i container. Och liksom mat som slängs, och det är så fåtaligt saker som har blivit köpta för pengar. Nu snackar vi återvinning. Hållbar utveckling. Jag stod på diskade häromdagen. Så då kommer en symfoniorkester. Bara från ingenstans. Och bara så här, vi tänkte uppträda för er här idag. Och jag bara så, okej. Okay. Då bara intog scenen och drog igång och presenterade. Jättevackert. Jag stod och diskade. Samtidigt som det stod så här, en iransk konstnär målade abstrakt konst. Liksom, med hela så här känslan han fick. Och jag var så här, och fan, wow, det här är ren magi. Och sen 2 dagar senare kommer Chalmers studentkör upp där och sjunger The Birds för oss. Och vi tar en lott med en gråta liksom. Det var så fint. Och det är många så här killar och tjejer som har kommit förbi och frågat så här, kan vi uppträda här på scenen? Vad är det liksom, vad är lagen? Och vi är så här, gud, bara kom hit och ställa oss. Vi finns här i alla fall och titta på er ifall ni kommer liksom. Genom oss lite tid så kickar vi hit folk på Facebook också liksom. Då kommer folk komma bara, ni säger vad ni vill göra. För att det är människorna som gör det.